heter Cecilia. Hej. Hej. Jenny, ja. Hur mår du idag? Jag mår strålande. Hur mår du? Jag mår bra. Vi satt ju just här, precis innan vi satte på inspelningsknappen, att det är ytterligare en tidig morgon för oss. Mm. Och att det är verkligen härligt med den energi som är på morgonen, men för min del inte genomförbart med podd utan frukost innan. Nej, och jag har druckit te och tänkt på vad jag ska äta till frukost. Så, så om jag får något slags blodsockerfall här på slutet och börjar tjura, så vet alla vad det beror på nu. Jag får väl ge det som en liten disclaimer. Men vi är väl båda den typen av människor som behöver fylla på. Innan vi gör verkligen. Något. Mm. Verkligen. Jag har ju varit ett spädbarn hela livet nästan. Där utan mat eller någon näring var tredje timme så är det som att du går jag lätt in i dödzon. Ja, men du har inte blöja längre. Nej. I alla fall inte enligt den officiella versionen. Nej, vilken tur. Nej, men jag har varit så, det har vi pratat lite om förut tror jag. Jag har varit så också faktiskt nästan hela livet. Men har med åren blivit lite mer sansad. Att jag faktiskt kan klara mig några timmar. Och jag tror inte längre att jag dör om jag inte får mat. Nej. Det är inte lika ångestladdat. Och det upptar inte alla mina tankar utan kanske bara 95%. Precis. Man får ju också ha jakt på omgivningen. Om de tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att man äter, då kan man ju ta det som ett tecken på att det fortfarande spelar rätt stor roll. Ja, jo, det är sant. Precis. Det har jag minnen av när närstående människor har sagt, men ät något. Ja, precis. Men du, har du gjort någon yoga? Och det här knyter lite an till dagens ämne och jag måste faktiskt svara nej. Jag har gjort några hafsiga pranayama-försök under språng. Så att nej, det har jag faktiskt inte. Har du? Inte i morse. Nej, men förra året. Förra året. Nej, igår morse. Jag är inne nu. Du väljer ju lite sådär, det har ju vi pratat många gånger, när man får sin praktik och att den kan se olika ut från dag till dag och sådär. Och att jag, och det här knyter ju an lite till det vi ska prata om senare, men att jag behöver ha verkligen en kontinuitet som är varje dag. Och sen om den ändras lite från dag till dag, det är jag inte så känslig för. Så jag kan ju ha vissa preferenser vissa dagar, att idag vill jag göra det här, eller så kan det ju vara att man kan vara trött. Man kan vara trött, eller man kan ha också en praktik som man vill ha 120 dagar eller 40 dagar, då blir det den. Men det viktiga är att ha den här ramen runt. Och igår morse så, nu är det på morgonen då igen som jag har kört ett bra tag, så hade jag verkligen den här känslan av att jag väckte hela kroppen. Och djupa vridningar, bakåtböjningar, vilket ibland så där kan kännas verkligen rejält på morgonen. Men det var som att jag bara öppnade hela mig själv, och dessutom så kom solen in genom fönstret och sådär. Så det blir nästan en vårstädning bara av att öppna bröstkorgen mot ljuset. Mm. Ja, jag förstår precis vad du menar. Och kan väl säga att varje gång det blir så är det himla härligt. Och det är ju kanske de stunderna som verkligen också påminner om att det här behöver jag, det här gillar min kropp. Sen måste jag ju erkänna att det är ganska många gånger när det, ja, man gör och det känns lite grann och det blir liksom inte så där himla stormande härligt, men det känns ju aldrig dåligt. Nej, och vi håller ju kvar vid våran praktik oavsett de här små knölarna i vägen, om man säger. Mm. Så det är väl egentligen där som vi sätter in första steget på vårt ämne idag, eller hur? Ja, och jag tycker ju, vi ska ju alltså prata, vi säger det rakt på, vi ska prata om tapas, tyvärr inte maten, för det hade jag kunnat prata om ännu mer, utan om den tredje niyaman som heter tapas.
Och det brukar ju kallas själv, vad säger man, självdisciplin eller disciplin? Ja, det är det faktiskt. Det är ett ord som vi ibland tar upp här eftersom det inte alltid låter så kul. Nej, det gör ju inte det. Och det var precis det jag skulle komma till, att bara ordet kan få mig att rygga lite tillbaka. Även om jag egentligen är en ganska disciplinerad människa i många avseenden. Men konstigt nog tycker jag inte om när någon annan säger åt mig. Nej, och här är väl egentligen det här som är själva tricket. Det här är ju, även om man säger disciplin, så handlar det ju om att man nästan i princip låter sin passion eller sitt långsiktiga mål få driva en framåt även på i den lilla vardagen, även i de små motstånden. Det är någon slags, jag såg någon som hade skrivit spirituell sisu. Jag tyckte det var bra. Ja, men det är bra. Det är bra. För det är ju det här andliga som det handlar om också. Det är ju det som skiljer den här typen av disciplin och det vi ska prata om nu från, vad ska vi säga, vanlig motivation eller drivkraft. Sen kan det vara många likheter och det kan vara samma saker som triggar och allting sånt. Men här handlar det om en andlig dimension faktiskt. Ja, det gör det. Och det här handlar ju om att jag kanske har ett högre mål eller ett högre syfte i mitt liv. Och att jag håller ögonen på det målet. Och fokuserar och riktar mig. Vi ska prata mer om det där i detalj såklart. Men att jag riktar mig mot det. Och tittar mer på det än det, de små stenarna i vägen. Om man jämför det här med, för vi har ju tidigare pratat om, det här handlar ju såklart om energi. Och den energin som finns i tapas, den är brinnande. Den är verkligen, den är jäklar anamma är det verkligen. Den är varm. Ja, den har det är som en eld. Ja, en inre eld. Och jag tror att det här ordet också har ju, tap betyder väl brinna. Just det, så har jag också förstått det. Och sen kan man ju då, vi har ju en annan. Alltså alla niyamas och yamas är ju på något sätt riktade mot energi och någon slags värderingsram runt och sådär. Men en som man kan koppla ihop den här är ju Brahmacharya, som är en yama. Där handlar det ju om mitt energiutbyte med omvärlden. Alltså just att vara måttlig och begränsa kanske allt, alla intryck och all energi man tar in från omvärlden. Så de här håller så att säga två olika kvaliteter. Men tapas, det är verkligen den energi, min inre energi. Min självdisciplin när jag stöter på lite motstånd. Har du mycket sånt? Jag ska säga så här, nu de senaste åren, inte lika mycket alls, men i början av min yogabana så hade jag hur mycket motstånd som helst hela tiden. Alltså nästan varenda gång jag var på mattan, och det här är så paradoxalt då, jag tror vi har pratat om det förut, att jag längtade till mattan. Och tänkte på mattan, att nu vill jag till mattan, jag vill yoga, jag vill göra det här. Och sen, precis innan jag ska gå dit, motstånd, försöka förhandla bort det. Demonerna som vi har pratat om, de här inre demonerna som också är väldigt relevanta när man pratar om tapas, reser sig direkt. Borde jag inte, skulle inte jag göra så här nu? Så att det var ett ständigt, ja, en ständig växelverkan mellan de här två, önskan motstånd. Och sen så har jag ju haft en ganska lång tradition av att sätta långsiktiga mål så med idrott och så jag kunde få lite hjälp till det, ändå komma ner på mattan och säga så här, ja men nu ska jag yoga, så ni får quiet down alla de här rösterna, men jättemycket motstånd. Du då? Alltså när det gäller motstånden så tycker jag nog att de har, att de kommer och går. Det finns egentligen ingen särskild
Jag har inte lyckats klura ut vad som triggar dem eller inte. För att det varierar väldigt. Det är klart att de har ju väldigt lätt att ta stor plats när jag själv inte kanske är i så god form. Eller det är mycket som distraherar. Eller jag tänker på den långa perioden när min pappa var sjuk. Då blev det som det blev överhuvudtaget. Så då behövde inte ens motstånden visa sig. Nej. Eller vad man ska säga, utan det fanns ingen diskussion, utan det blev verkligen bara som det blev. Men jag tycker mer egentligen att de har sticker upp sitt nylle, det dyker upp när jag trodde att de inte skulle göra det på ett sätt som förvånar mig emellanåt och som kanske säger en del om att tappas elden behöver brassas på lite. Vad gör du för att det ska hända? Jag tar mig själv i kragen. Ja, jag har egentligen ingen riktig smart taktik mer än att bara göra det. Mm. Och någonstans så brukar det vara som en röst som säger, men Jenny, ta dig själv på allvar. Mm. Det är den rösten som är. För tittar man på vad jag vill och längtar efter så finns det ju inget motstånd alls. Nej. Jag vill ju göra den här yogan. Jag vet vad den gör med mig. Jag vet vad som händer. Jag vet hur jag mår. Jag vet hur jag blir. Så att det är inte så att jag behöver, hur var det nu med yoga? Jag måste slå upp i en bok och se hur det funkar. Eller jag måste lyssna på en podd där de pratar om det. Utan jag behöver få den där klarsynta tanken som säger, kom igen nu. Gör det. Mm. Mm. Hur är det för dig? Jag har ju... Dels så har jag någon inre bild av att jag lyfter blicken. Mm. Att jag inte tittar på det som är precis just nära förestående. Alltså det här motståndet eller den här rösten. Att jag tittar upp. Det är någon slags bild jag har inuti mig. Mm. Att jag tittar mot mål. Mm. Och jag ser det och hur härligt det är. Mm. Jag ska inte säga att det bara är sådär målstyrt. Utan det är också känslostyrt att jag vill dit. Men sen så kan det vara den här saken som jag tränar ganska mycket på. Att när inre röster reser sig, som jag vet är demoner eller som är ett, men liksom lite färgat eller vilset sinne, saker och ting som jag, idéer och tankemönster jag kan falla in i, då är det just det här, ja, jag hör dig, men jag ska hit nu. Jag hör dig, jag vet att du säger så här nu, men jag ska hit, för det är det jag vill. Och nu när vi pratar om det så kommer en annan dimension fram, och det är ju att det kanske är det som du säger också, jag gissar det, eller det är det väl, att när man ska komma förbi det som står i vägen mellan mig och det jag vill då, min yogiska praktik eller vad det kan vara, så sitter min önskan sitter så djupt in, den sitter i min kärna, det är det här jag vill. Helt kravlöst, bara för att det känns rätt, det är rätt, det är förankrat i min varelse. Motstånden sitter ju i de yttre lagren. Ja, verkligen. Man behöver få kroka i det där innersta. Ja, för det handlar inte om att vara duktig, det handlar om något ganska behagligt skönt, eller hur? Verkligen, och någonstans så, om man ska använda de här stora orden, så är det ju själens önskan i förhållande till sinnets motstånd. Mm. Det är ju där som vi försöker röra oss så talangfullt som möjligt, vad ska kalla det för, men så skillat som möjligt, att vi tränar på, okej, var är det här, vad är den här vägen emellan, där jag inte förnekar vad jag känner eller förnekar det som är i mig, men samtidigt heller inte faller till föga för minsta motståndets lag. Och det här är ju yogans, jag läste det någonstans, no pain no gain, verkligen. Ja, men det är det ju. Har du någon förebild? Nej.
Eller, alltså, jag vet. Nej, jag tror inte det. Nej, jag tänkte på det lite innan och tänkte att jag... Ibland blir det ju också någon slags egofåfänga i det här. Du hör någon som har gjort någonting i 1000 dagar. Eller du, du ser i sociala medier någon som berättar om sin yogiska träning och hur långt den har kommit eller hur, och så. Då kan man ju förstå att man kan ju, jag kan ju bli impad, men samtidigt så är det ju någon slags, ja, det är ju den personens resa. Det betyder inte att det är min, att jag ska göra exakt så. Så att jag kan bli inspirerad, eller särskilt om det är kanske någon som har gjort någonting som jag tycker verkar spännande. Om det är en kundalini-yoga-kriya som jag inte har provat, eller en meditation som verkar läcker, då kan jag bli lite inspirerad. Men annars så tror jag att de som inspirerar mig mest är de som snackar minst och bara är. Förstår du vad jag menar? Som, ja, men till exempel som när vi nu när man träffar Vivica Pasquet som bara är yoga utan att jag vet att hon gör yoga varje dag, men det är inte det man diskuterar, eller det är inte det som inspirerar, utan det är slutresultatet, eller vad man ska säga. Ja, jag tror också att det finns någonting i det där för mig, om jag bygger vidare på ditt resonemang, som handlar om att det här är någonting som hon har, om vi tar henne som exempel, och självklar kraft att göra. Hon är självklar i det, och hon behöver inte någon yttre bekräftelse på att det här hon gör är bra. För hon är i sitt eget flöde, sitt eget, sin egen själs önskan. Mm. Och det, då är vi parallella och partners med varandra. Vi står sida vid sida. Mm. Några har hållit på i 30 år. Mm. Ja, och någon började i förrgår. Mm. Men vi är på samma väg, och det är, vi tittar på samma sak. Mm. Vi tittar inte höger vänster och ser vad den har kommit eller vad den har gjort. För det är ju helt, egentligen helt irrelevant i det här. Ja, det är ju det. Och vad det gäller den typen av självklara attityd, att möta på sina motstånd med självklarhet, att fortsätta sin yogiska praktik med självklarhet, det kan ju ge mig en, ja, det kan absolut ge mig en enorm inspiration. Det kan också vara så att det där vill man ju vara i närheten av med jämna mellanrum, för det känns som att det fäller av sig härliga saker på en själv. Det är en energi som ger andra energi. Mm. Trots att den inte är utåtriktad överhuvudtaget. Nej, precis. Ja, det är det som är det bästa marknadsföringen av yoga faktiskt. Och när man tänker på det här med, jag ska bara säga det, att vi har tapas som är självdisciplin, som är brinnande, som är ganska lite, känns som lite hårdare i sin kontext. Alltså att ge sig hän, viljekraft, uthållighet, ihärdighet. Det är någonting som sitter inuti kroppen och som man återvänder till när man behöver ta sig förbi hinder eller fortsätta eller göra saker och ting som tar mig närmare min önskebild. Så är den, som sagt, väldigt men både introvert och intern. Samtidigt så ger den ju, kan den ju ge vulkanliknande effekter energimässigt utåt. Just för att man påverkar andra med den fantastiska energin. Mm. Alla Vivica då. Just det. Så det här med att göra någonting varje dag, eller ha ett mål, eller vad är det egentligen det handlar om? Är det viktiga att det är varje dag, eller är det viktiga att det är hela tiden? Eller förstår du vad jag menar? För att jag möter ju ofta frågan av nybörjare som säger, men gör du yoga varje dag, frågar de mig. Och då brukar jag svara, ja, någonting gör jag, sen är det lite olika hur det ser ut. Och för dem blir det väldigt, väldigt liksom mycket. För de har just bestämt sig för att gå en gång i veckan, en termin. Mm. Och då låter det ju, då ser de ju kanske framför sig också 90 minuter med mantrasång varje dag liksom. Ja, och hur ska det gå med skjutsa barn, jobb, allt som finns? Precis. Det här är ju, hur ska man börja för att man ska sätta det här i rätt kontext? Vi är ju ofta ganska färgade med
alltså hur mycket vi än tänker på det, av det lutherska. Att det här på något sätt handlar om att om du inte så finns det en slags skuldeffekt om man inte lever upp till eller på något sätt gör då. Men det här handlar om inställningar, det här handlar om värderingar. Och det är ju någonting som inte riktigt är liksom, kopplat till ifall jag gör rätt. Man kan nämligen felutnyttja tapas grovt om man skulle vilja. Eller det blir inte riktigt tapas då, ska jag säga. Då går man utanför det. Men tänk dig. Nej, men visst, man kan bli, jag tänker, allt man övergör. Ja, men precis. Mm. Och låt säga så här att du kommer till yogan. Du är helt nybörjare. Någonting griper tag i dig i det här. Det här känner du. Det här är för mig. Mm. Det här är för mig. Och jag mår så bra att det här har ett värde för mig som jag vet att det här kommer göra att jag mår, lever, känner mig bättre. Alltså mår, välmående, lycka, glädje, lugn, allt det här. Det finns saker i det här som jag vill åt på en själslig nivå. Mm. Det är många gånger så man kommer, även om man tar vägen in genom kroppen, att det känns så himla bra. Mm. Och att börja inrätta sig efter att få gå på den vägen. Mm. Inte liksom att uppnå det här imorgon eller så, men att ha den här inställningen av rätt drivkraft, att viljekraft, att kunna ge sig hän, att få låta det här högre värdet påverka min vardag. Mm. Det är där vi kommer in med tapas. Och det kan vara olika saker för olika människor. Ja, det får man inte glömma bort. Nej, det är verkligen så att du kan, det kan vara att om jag vill ha min yogiska utövning så kanske det betyder att jag, om jag gör det, vill sluta röka. Mm. Men det kanske är jättejobbigt att sluta röka. Förmodligen. Ja. Vet vi ju att det är så. Och det kommer ge allsköns otroliga obehag kanske under tiden jag kommer ur det här. Och det kanske är någonting som jag kommer få på ett eller annat sätt hålla på med tapas då under lång tid. Men att det är viktigare för mig att mitt högre mål får driva mitt liv än att jag ger efter för en snabb instant gratification till exempel. Mm. Det kanske innebär att jag minskar ner och förändrar min kost. Jag kanske, och här kommer vi in det typiska kundalini-yogiska, att jag har min sadhana på morgonen och att jag faktiskt går upp i tid. Och ge själen lite tid. Och att det är jobbigt kanske, just när jag är trött. Men att det jag, min själ vill, dit går jag. Och det kanske är just det där att vi går utanför komfortzonen. Vi går bortom för att vi vill uppnå det här högre syftet eller högre målet eller vara på den här vägen. Jag tycker ju, eller som jag upplever det så är ju, vi var inne på, lite på det förut, men det är ju så mycket hos mig som jag är så pigg på att känna mig dålig när jag inte gör det jag vill göra. Alltså jag ägnar mig mer åt att tänka på hur dåligt det var att jag inte gjorde det jag förutsatte mig. Om jag bestämmer mig för 40 dagars meditation av ett visst slag eller en viss kriya och sen gör jag 22 så, och sen händer något och så blir det något annat, då kan jag ju intellektuellt vet jag ju att ja, men herregud, bara på det igen, det är ingen fara. Mm. Men jag har ändå en känsla av misslyckande som jag gottar mig lite grann i lite sån här majsigt självförakt. Och det skulle jag önska att jag inte gjorde, för det är ganska energislöseri istället för att faktiskt någon slags neutral känsla bara okej, och så på det igen. Mm. Men jag vet inte, jag har jättesvårt att släppa den här. Jag passar liksom på att slå lite på mig själv. Och så här, åh, nu fick jag tillfälle. Du är ju bra på det mesta, Jenny. Men kolla nu, nu blev det bara 18 dagar. din yogasopa. Nej, men det är konstigt.
Det är ett ord som jag inte hoppas sätter sig igen. Yogasoffa. Vad är ens det? Ja, jag vet, det finns ju inte. Exakt. Nej, men jag är väldigt bra på att hitta på nya ord. Och det där har jag nog knåpat ihop. Ja. Mm. Ja. Nej, men för, känner du igen det? Men, eller är du fri från självförakt? Jag är så fri från allting. Ja. Och nu har jag kommit för att berätta för hur man ska göra. Ja, tack. Nej. Min version av det där, för det där är, jag är så glad att du tar upp det där, för jag tror att det där lurar i våra sinnen på olika sätt. Ja. Det för dig ser det ut så där, för mig är det så här att jag blir mera stridbar mot mig själv. Att det liksom, men herregud, bit ihop. Mm. Eller, vad är det med dig? Ja. Skärpning, så. Ja, skärpning. Det kan nog sammanfattas i det ordet. Ja. Och att det är, men båda sakerna är ju för att vi inte egentligen har i det läget kan komma tillbaka till eller gör ahimsa på oss själva. Nej, precis. Ahimsa har vi helt glömt bort, eller i alla fall jag. Det är som att det flyger iväg då, bara, nu ska jag hålla ut här, jag ska vara ihärdig. Och om det händer någonting så ska jag då slå till internt på mig själv. Mm. Ja, istället för att lite vänligt och kärleksfullt ge mig själv en klapp och säga, ja men, på det igen eller det går bra nästa gång eller så. Eller inte ens kommentera det, för att ibland så, det är ju som när man kanske var liten och trodde att man hade gjort något, så trodde man skulle få värsta utskällning för man trodde man hade gjort något förfärligt, och sen visade sig att ingen av dem som skulle kunna skälla på en tyckte att det var så himla farligt, och man liksom just den här lättnaden av att men det var ingen fara. Men jag tänker ibland på, och det har jag gjort ganska mycket när vi pratar om dem, både yamas och niyamas, att det här med att förstå saker och ting sker verkligen i lager, och det sjunker och det böljer, för att det är väl klart att vara ahimsa 100% då integrerat i våra kroppar. Och vi dels så kanske vi vore Buddha då. men då blir det här en sån här självklar energifråga, att man klappar sig själv på kinden och går vidare med fullständig empati. Men vi är ju fostrade i att inte göra så. Och också tror jag att vi har våra bedömningar och hur våra sinnen fungerar. Så att vi försöker liksom hålla oss själva i någon slags inre schack. Och att det är det som gör att vi säger åt oss själv saker ibland på insidan som känns, jag vet inte vad. Nej, och ja, jag ska verkligen träna mig i att bli bättre på att inte vara så kritisk. Och vi nämnde tidigare liksom kundaliniyogan, det här med sadhana. Det får man ju träna på tidigt i kundaliniyoga-lärutbildningen. Vi fick ju som yogaläxor som vi skulle göra varje dag. Och sen gjorde vi ju när vi hade kurs våra sån här aquarian sadhana. När man verkligen ägnar sig åt sin själ under ganska lång tid nästan. Är det 2,5 timmar eller är det 1,5? 2 timmar. Nej, 2,5 timmar i alla fall. Ja. Men, och det är ju ingen som kräver det till vardags. Men om man tar i andra änden 3 minuter per dag. Det har vi ju pratat om förut. Att det borde ju gå att få in. För att 3 minuter har vi alltid. Och sätter du dig för att göra någonting 3 minuter så blir det kanske 5 eller 7 minuter. För man sätter sig och gör sig i ordning. Man samlar ihop sig och så kanske man gör sin meditation. Och så blir det lite tid. Så att 3 minuter är bra. För det blir ofta lite mer. Ja, och sen så tror jag att för vår del, vilket kan ju vara bra att tänka efter, att redan innan vi hade djupdykt i yogan, i utbildningen så att säga, så det första man gör det är att få den här sadhanan på plats. Mm. Att försöka få den att flyta, eftersom det är så mycket av de här sakerna som faktiskt också ger sig lite grann om man får den här ramen satt. Vilket ju, vi pratar ju lite grann om att dels så
yamas som sociala regler och niyamas som någon slags värderingsgrund. Och att få vissa saker på plats, att bara muta in det, gör att man får lite hjälp på vägen. Mm. Ja, det gör det. Och vi, när vi säger bränna eller brinna då genom tapas, så kan man ju undra, varför gör man det? Men det handlar ju om det här som kallas för, som jag har lite ambivalent inställning till, med det här med orenheter. Mm, just det, det är de vi ska elda upp. Ja, att de här färgningarna, de här sakerna på våran glasruta som gör att vi inte ser så bra det här framför oss. Och det kan ju vara allting ifrån att verkligen hålla kvar vid sin rutin, absolut. Se till att man tar bästa möjliga hand om sin kropp kostmässigt. Att man vilar, att man kommer i kontakt med känslor och så att sånt bagage färdas bort. Så att det blir också renare, lättare. Och det är väldigt spännande när man börjar titta på var någonstans jag ska inte säga hierarkin för det är lite fel, men du har först dina yamas och sen har du dina niyamas, och den första är renlighet, och det här är ju, och sen kommer santosha som handlar om förnöjsamhet, och sen har du det här att ha en brinnande motivation. Här är det också tal om någon slags renhet, fast mentalt då, och att låta ditt sinne få fokusera ditt hjärta vill. Mm. Så det är ju både självdisciplin, passion och mod och en tvättmaskin. Sa du mod? Sa jag mod? Oj. Nej, du sa nej, mod. Jag kanske. Det hade ju varit väldigt udda om jag hade sagt det. Ja, verkligen. Självdisciplin, verkligen. Passion och mod. Men vi rättar för säkerhets skull. Ja. Cecilia sa mod. Mörda ingen. Nej, utan ahimsa. Hon sa ahimsa. Mod. Och mod tycker jag är intressant. För där känner jag, det är liksom ingen. Eller jo, det kanske är min. Nu fick jag en insikt. Åh, berätta. Ja, och det här låter ju lite fånigt. Men ibland händer att jag gör inte min yoga av hänsyn till min familj. Mm-hmm. Mm. Jag låter bli för jag vill inte störa på morgonen. Eller jag låter bli på kvällen för att jag vill umgås. Mm. Och det är ju egentligen någon slags brist på mod att stå upp för mig. Det finns så många varianter där vi ser att det finns ett moment utav mod, det finns ett moment av självinsikt, det finns ibland ett moment av självbedrägeri som man ägnar sig åt som ingen har bett en om, allra minst en själv och inte omgivningen. Men där har du något alltså. Mm. För att istället tänka att inte våga visa hur viktigt det är för mig. Mm. Förstår du? Ja, men det är ju jättespännande. Mm. Vad händer då om man tar den platsen? Det är just det som är frågan. Då kanske, omgivningen inte gillar dig längre. Mm. För du blir så himla upplyst och härlig. Nej, men någonting sånt. Mm. Mm. Det är värt att fundera på. Och det här är ju också ett ord som vi sniffar på lite grann. Och det handlar ju om att tillåta förändring. Mm. Att få transformeras, att växa, att förändras, att tillåta det, att ha utrymmet för det. Mm. Och där är väl mod också att våga det. Våga utanför komfortzonen, våga ta platsen, för det kan det också vara. Och det är kanske inte så konstigt att det här med eld, det finner vi ju också när vi tittar i chakrasystemet. Mm. Precis. I Manipura. Just det, våra tredje chakra. Mm. Med den härliga gula färgen. Som för mig faktiskt betyder väldigt mycket kraft och energi. Mm. Den är så kopplad till det varma också. Mm. Det solenergi. Mm. Och den här, dels så blir det ju väldigt varm om du gör positioner. Tar ställningar och positioner som aktiverar tredje chakrat. Så blir det ju väldigt varm. Tänk stretch pose i kundalini-yogan till exempel.
Ja, precis. Och levern sitter ju där i området också. Och det brukar ju sätta fart på värmen i systemet när man vrider och jobbar med den här delen av kroppen. Det är faktiskt väldigt härligt. Men jag tänkte också på i ayurvedan så pratar man ju om matsmältningselden också. Mm. Samma område. Ja, som sitter där och driver på. Så att, kan man då tänka att vår disciplin egentligen ska utgå härifrån? Ja, för det är ju någonstans, om vi också tittar, vi går från rot till kreativitet, om vi tar chakrasystemet, till viljekraft. Och där, genom det, når vi hjärtat. Mm. Om man går bara till hur man uttrycker sig till exempel i gymvärlden eller hur man uttrycker sig biomekaniskt och sådär, när man pratar om kroppen så pratar man om core strength, till exempel. Det här är ditt core. Mm. Core betyder ju kärnan. Mm. Det som sitter längst in. Att vara stark i ditt core, det är att vara stark på djupet. Inre styrka, självdisciplin, allt det som är liksom kopplat till det här eldiga, till tapas och till manipura. Det är ju det som får oss att tuffa på framåt. Och det är också det som håller upp hela ryggraden för oss. Ja, så det finns många goda effekter av att ägna sig åt det här området. Mm. Och som vi alltid säger, vi möter utmaningar. Det kommer att vara stökiga vägar ibland. Men då finns det också en trygghet i att hela tiden komma tillbaka till att men det är det här, det är hit jag är på väg. Här är jag. Jag ska till yogan. Mm. Precis. Kan man, tycker du, ha något annat än yoga att ägna sig åt för att, för att komma någon vart? Nej. Nej. Jag bara skojar. Du hörde, det är helt omöjligt. Du hörde min ledande fråga. Nej, man kanske inte tänker i de här termerna då. Och det är klart att man kan göra vad man vill. Men det vi pratar om är yoga. Och, och yoga sutras just nu. Ja. Ja. Ja, det finns ju gott om människor som är på helt andra traditioners vägar, som är på väg ungefär åt samma mål, skulle jag säga. Så att det är ju inte det att vi gillar yoga, och när vi pratar om yoga i Yoga Sutras så är det ju det också, inkluderar det ju enligt mitt förmenande i alla fall även meditation. Det är en slags beskrivning både av ett mål och en slags väg. Mm. Där, och det är viktigt att komma ihåg det, när vi säger yoga och pratar om det här, så är det just där helheten, de här åtta delarna. Mm. Rörelse är en av de åtta delarna. Jag kom på en sak som jag tycker är viktig att nämna också. Ibland så får vi frågan, och jag har hört annat, jag har också tänkt så, att när man liksom är lite ny och så kommer man igång och så gör man något, kanske i 40 dagar då, som kundaliniyogan tycker är en bra, ett bra antal dagar. Eller man gör någonting ett helt år eller ett halvår. Och så är man kanske lite besviken på effekterna. Mm. För man har förväntat sig att det liksom ska hända något rent konkret som man ska kunna märka. Och det kan ju vara så. Du kanske känner dig mycket starkare och friskare i ryggen. Du kanske känner dig mer balanserad. Det kanske är minskad stress och allting. Men det kan ju också vara så att den första upplevelsen efter 40 dagar, om vi säger det, är inte, du märker ingenting. Så kan det vara. Ja. Eller så märker jag inte heller förändringarna. Så kan det också vara. Och det är det jag menar. Det är dit jag vill komma. Att man kanske inte ser förändringarna direkt. Men de finns där, tro mig. Jag har svårt att tro att du inte påverkas av den här tiden. Men det kanske inte är så tydligt för dig själv. Det kan ju vara så att omgivningen märker det först. Mm, det kan det vara. Det kan det verkligen vara. Och oavsett vad det är du har gjort i 40 dagar. Låt säga, om vi säger då att du är en kundalini-yogini. Mm. Och du har valt ett pass som ska handla om, ja, men vi tar något som prosperity, framgång till exempel. Mm. Och du tänker efter de här 40 dagarna, inte har det blivit så mycket mer framgång här inte. Men
saker och ting är ju lite finurliga då, att man skapar ju grogrunder i sig själv för kontakt, och du har ju haft en ökad kontakt med dig själv. Det är klart att den kan fördjupas när man kommer in i yogan, att det blir kanske en annan sak att göra 40 dagar när du har hållit på i 5 år än att göra din allra första 40 dagar. Men du kan ha enorma effekter var du än är. Ja. Förändring blir det. Det kan man utgå ifrån. Ja, och kanske är det så också att just i början så märker man förändringen väldigt kraftigt faktiskt. Jag kanske ska rätta mig lite där. Det kan ju vara när man har hållit på några år och tycker att det inte blev så stor skillnad och sådär. Och sen är det ju förväntningar. Det kan ju vara så om din grundsituation är att du mår lite dåligt. Det kanske är väldigt stressad eller har mycket oro eller sådär. Då kan ju det också ta sin tid. Det är ju inte så att det är ju ingen quick fix på det viset. Att även om du håller ut så kanske skillnaden inte är så stor som du hade hoppats. För ibland så vill vi ju att det ska bli väldigt, väldigt stora skillnader. Så jag tror tålamod är en del av den här självdisciplinen, eller hur? Absolut. Att det handlar ju om att hålla ut. Ge sig hän åt det, för att det är hit jag ska. Vad det gäller de här effekterna då. Det är ju ingen postorderkatalog. Det finns inte ens fortfarande. Eller ja, ingen online-shop. Vi kallar det webbshop, ja. Eller, ja, ja, precis. Utan det är ju ett sätt att ha en relation med dig själv. Och det tror jag man ska komma på. För det här, eller komma ihåg. För att det är så lätt att vi har den här inställningen att ja, men nu gjorde jag det här, då ska det här hända omedelbart. Utan det är ju mera att du skapar kontakten, gör det möjligt, fördjupar den och effekter kommer att komma. Sen om det är exakt de effekterna som du förväntade dig att de skulle se ut, det kan man aldrig garantera, men effekter kommer att bli. Ja, ja, verkligen. Helt rätt. Ja, och att också att vi har ju pratat en del, och jag har också skrivit lite grann det här med att fördjupa sin praktik. Att man kan göra olika saker för att komma djupare in i sin koncentration eller djupare in i sin yoga eller meditation som har med ens koncentration och mentala fokus att göra. Och det är också återigen, det här är inte någonting som ska fixas på en timme, utan det här är förhållningssätt som man riktlinjer man håller sig till och går efter. Så ta bort skulden eller skammen och var både sann och empatisk mot dig själv, och heller inte falla i fällan av övernitiskhet. Vi pitta personligheter, om man nu kan sammanfatta det på det sättet, har ju en liten tendens att bli tappas till taket i princip, att man blir så nitisk, man kör på. Ja. Och där kan man ju kanske, jag vet inte om man som jag är lite bekväm av mig när det gäller det fysiska, då måste jag ju hitta något som är görbart för mig för att komma igång, för jag kan inte sätta ribban för högt, men jag måste ändå ha någonting som är tillräckligt stimulerande, för annars blir det liksom ingenting. I alla fall så tycker jag det känns. Men jag kan också tänka mig, och nu uttalar jag mig utanför det som jag har upplevt själv, men om man är väldigt sådär pittig och har väldigt, då kanske man ska ha något som utmanar genom att lugna ner. Och ibland tänker jag också, jag hade ju faktiskt för länge sedan när vi pratade här en sadhana där jag i 40 dagar inte skulle säga något negativt om någon. Att man väljer en mental utmaning och ägna sig åt som ett komplement till det fysiska. Det är också ganska spännande. Verkligen. Att lägga på i sin disciplin någonting som inte ens syns. Eller liksom. Som inte ens kräver en svettdroppe. Ja. Så det kan man leka med också i perioder. Om man kanske är väldigt intensiv och ändå kör på fysiskt. Om det inte är det som är utmaningen. Men det är verkligen, verkligen sant, och så bra att du säger det. För att om man tänker, tapas känns ju väldigt framåtriktad i sin rörelse. Den är framåtlutad lite grann när man uppfattar den. Men man måste tänka på det där sammanhanget då också. Att,
det handlar ju om att vi har en ram. Vi har en önskan, men vi lever ju fortfarande i nuet. Och vi måste ha rätt. Och när jag säger rätt så ska jag säga att det handlar väl om det här med balans. Precis som du säger, att det är fortfarande så att vi för att sätta rätt temperatur på tapas så måste vi gå igenom ahimsa med att vara empatiska mot oss själva, inte köra över. Och vi måste vara i santosha, alltså i förnöjsamhet, att vara nöjd med det som är nu. Så att där någonstans emellan, att vi lever i nuet, är schyssta mot oss själva, är tacksamma och nöjda med det som vi har, och samtidigt har vi ett mål. Där sa du det. Jag tror att det är det, och där så kom ju din tanke om att för en del så innebär det också att kunna, men ska jag mot det här målet så kanske det inte alltid betyder 100% i aktivitet. Det kanske är vila. Ja, men visst. Så man ska inte förhasta sig. Nej, och man ska vara, jag menar, kan man inkludera sig själv i de här 40 dagarna med att inte säga någonting eller tänka något negativt? Ja. att man vänder både till en empatisk tanke som även omfattar en själv. Precis. Då tror jag man är på god väg. Ja. För det är någonstans däremellan. Njuta, tycka om nuet och sig själv. Och ändå ha ett mål som man stadigvarande, ihållande, både jobbar mot men håller sig också som en härlig sarg. Ja, det låter ju väldigt bra sammanfattat. Och jag har fått många insikter bara under detta lilla samtal, inser jag. Så att jag ska genast försöka ha dem med mig när jag ägnar mig åt självdisciplin. Om man ska ge ett enda tips så för tapas till att börja med, så skulle jag säga, nej, det blir inte ett enda, det blir fler. Ja, kör på. Sätt en sadhana. Fatta ett beslut att göra varje dag, även om det är en minut en dag, men något varje dag. Och möt motstånden som kommer. Det är mycket bra. Det borde man sätta upp på väggen. Möt motståndet. Precis. Ja, men då har vi tagit några steg på vägen verkligen, tror jag. Ja. Det låter som dagens sammanfattning. Ja, det gör det. Ja. Är vi klara? Jag tror att för vi dagen. Är det. Ja, och vet du vad jag ska göra nu? Nej. Jo, det vet jag. Men säg det. Jag ska gå och krama min sambo som fyller år idag. Ja, det ska jag göra. Så jag ska hinna hugga honom innan han rusar till sitt arbete. Men du, vad fint att prata. Ja. Tack för idag. Tack för idag. Och satnam alla fina yogisar. Vill ni nå mig så finns jag på ceciliatyogis.se. Och jag finns på jenny@yogis.se. Och det går också bra att höra av sig till yogis@yogis.se som vi läser båda. Så, ja, satt.